Jag är en tuff brud i lyxförpackning. Är en tuff brud i snyggt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit maskerad till sockerbit. Jag är en hårding i guldfattning. Det är karannas idealer. Kan de välja mellan tvenne bud, både lady och raggarbrud. Jag är ett litet stycke dynamit maskerad till sockerbit. Jag är en tuff brud i lyxförpackning. Och jag fann snart att det var smart att bli en typ. Och jag har gjort mitt val, en tuff brud i snyggt fodral. Mycket mer än det ni ser. Jag är en tuff brud i lyxförpackning. En frän dam som kan reklam, som packat upp sig själv på en piedestal. En tuff brud som fått härda ut i mitt fodral.
Göteborg.